Varmt välkomna in till Affärsnytt Live, studiesändningen för dig som är leverantör till Trafikverket eller som planerar att bli leverantör till Trafikverket. Idag kommer Andreas och jag samtala med våra gäster kring aktuella ämnen. Vi kommer komma in på det alldeles strax. Men vi tänker så här att vi har nästan 783 stycken anmälda till den här dagen. Och vi är lite nyfikna på vem vi har med oss. Så vi tänker så här, vi kommer köra 3 Menti-frågor under sändningen. Vi börjar direkt, vi går hårt ut med det en gång. Och kör första Menti-frågan. Menti.com, använd koden 56519947. Så fram med mobilerna så svara på frågan, vem är du? Är du entreprenör? Är du konsult? Är du annat? Eller är du trafikverkare? Så kommer vi kika på svaret om en liten stund. Så in och svara på vår fråga. Jag ska säga det också att om det är så att ni inte har möjlighet, om ni har någon kollega som inte har möjlighet att kika på dagens sändning, så spelar vi in idag och kommer att publicera på vår hemsida om några dagar. Och är det så att ni har någon internationell kontakt som kanske vill kika på det här, så finns det tillgängligt med engelsk textning när vi har publicerat på vår hemsida. Så det finns möjlighet för alla. Men jag tänker, Andreas, ska vi kika lite på dagens agenda? Det tycker jag, för naturligtvis så har vi en liten agenda för idag och om allting fungerar som det ska så ser ni den nu i bild. Och vi kommer ju börja med en inledning och det är den ni lyssnar på här och nu. Sen kommer vi dela in det i 3 block. Vi börjar med samarbete och sund konkurrens. Sen så kommer vi prata om nationell plan där vi även kommer prata OPS. Det tredje blocket som förmodligen är det som de flesta av er ser fram emot, det är när vi ska titta på våra framtida affärsmöjligheter. Så det kommer vi lägga mycket energi på. Vi kommer även väva in lite andra frågor när vi pratar om det. Och allt detta kommer ni få lyssna på ungefär en timme innan vi släcker ner här från studion i Solna. Men nu börjar det trilla in lite siffror. Jag vet inte om Mentin syns för er här i etern. Men kan vi få upp Mentin i bild för våra tittare kanske? Det ser ut som att vi har jämnt skägg mellan konsulter och entreprenörer och ett gäng trafikverkare. Och så något annat också. Och med annat menar vi materialleverantörer, det kanske är IT-leverantörer och tjänsteleverantörer. Så lite blandat. Men jag tänker att vi går vidare i sändningen. Jag skulle vilja hälsa vår första gäst välkommen, Daniel Ljunglund, vår Trafikverkets inköpsdirektör. Välkommen hit. Ja, men tack så jättemycket, kul att vara här. Ja. Tack. Jag tänker så här, förra sändningen för ett år sedan så pratade vi väldigt mycket om Trafikverkets strategiska mål att vara leverantörens första val. Och jag tänker vi vill vara attraktiva för de attraktiva. Kan du inte påminna oss om varför det här är så viktigt? Jo, men gärna. Därför att man behöver då backa tillbaka och se vilka otroligt spännande utmaningar som vi har på Trafikverket. Inte minst det som ni ska få höra lite mer om sen om nationell plan. Vi behöver expandera våra affärer, vi behöver göra mer, vi kommer göra mer och i allt det här såklart så behöver vi ju förstå att Trafikverket, vi gör det här tillsammans med er på leverantörsmarknaden. Så vi är helt övertygade om att när vi är attraktiva för er, en attraktiv partner för er, så kommer ni naturligtvis titta på våra affärsmöjligheter. Ni kommer titta på vad som det finns för uppsida för er, ni kommer såklart titta på hur kan det vara en lönsamhet för er och så vidare. Så att mitt i allting det här så behöver vi varandra. Och vi behöver verkligen jobba tillsammans för att helt enkelt kunna vara den attraktiva partner vi vill vara. Mm. Och ett sätt för oss att mäta hur attraktiva vi är som kund, det är ju vår varannat årliga undersökning, nöjd leverantörsindex, eller NLI som vi väljer att förkorta den till. Det genomfördes senast i oktober 2024 och där får vi då reda på hur attraktiva är vi, Daniel? Ja, men alltså det här är en jättebra fråga. Hur attraktiva är vi? Generellt sett när vi tittar på vad ni alla tycker om Trafikverket så skårar vi ganska bra faktiskt. Men samtidigt så det gäller det att inte vi fastnar i det här medelvärdestänket. För att när vi sedan bryter ner våra nöjd leverantörsindex så ser vi ju att det finns områden som vi verkligen behöver fortsätta utveckla. Generellt sett så gillar vi att jobba med varandra, men vi ser ju samtidigt att vi behöver fortsätta utveckla vår riskbalansen i kontrakten. Vi behöver fortsätta utveckla möjligheten till innovation och utveckling. Och vi behöver också ständigt jobba med att se till att vi får så bra samarbete som möjligt. Och jag nämner ju de här 3 delarna därför att det är de här 3 delarna som också är så oerhört viktiga för att kunna vara ett första val. Och om vi drar den här analysen på det här, hur kan vi bli bättre? Hur kan vi förbättra oss? Jag kan ta några exempel på vad vi gör. Vi har ju sedan ett tag tillbaka så genomför vi alla våra konsult- och entreprenaduppdrag med en inledning i form av en etableringsfas.
Och den etableringsfasen syftar ju att reda ut gemensamma mål, att vi ska hitta gemensam riskhantering. Så det är ett sätt att komma åt frågan. Vi jobbar med våra affärsupplägg. Vi försöker i så lång utsträckning det går att ha tidiga marknadsdialoger för att fånga vad kan vi göra annorlunda. Och det är några exempel. Och jag tror det är några exempel som man också faktiskt ser ute i våra kontrakt och också ute i alla de här förfrågningsunderlagen som just nu finns ute. Jättespännande. Jag tänker att du pratar samarbete här, så jag tycker vi hoppar vidare till nästa punkt på agendan som ska handla just om samarbete. Och jag tänker Daniel eller Andreas, vi fortsätter väl här? Ja, så vi har kommit in i det här nya segmentet där vi ska prata om samarbete. Precis, nu hjälper vi varandra här med. Och då är du kvar här Daniel och vi ska ställa frågan för Enelin som vi precis pratade om innan som var vår undersökning för att berätta hur attraktiv vi är. Där har vi även våra kunder eller våra leverantörer lyft det här med samarbete som något av det viktigaste. Varför är det så viktigt, tror du? Därför att samarbete så som vi jobbar är en förutsättning för att ens kunna leverera. Och ska gå till de här lite mer hårdvaran så är ju samarbetet, jag är helt övertygad om att alla ni som sitter och lyssnar på mig som exempelvis är entreprenörer eller konsulter eller vad det än är för någonting som leverantör till Trafikverket. Alltså, ni vet ju att lönsamheten påverkas av att det är ett gott samarbete. Och vänder vi på frågan så är det precis samma för Trafikverket. Vi vet ju att när vi får till ett gott samarbete, då lyckas vi leverera ihop. Vi får bra kostnadsprognoser, vi får hög kvalitet och vi slarvar inte med de där frågorna som är så viktiga, exempelvis arbetsmiljöfrågan. Så att samarbete är i grund för det faktiskt mesta som vi jobbar med. Och när vi tittar just på svensk infrastruktursatsning så ser vi ju i projekt där leverantören samarbetar nära med Trafikverket så ser vi att leveransförmågan ökar. Till exempel att projekt öppnar tidigare, att vi håller nere kostnader, vi kanske får bättre kvalitet och så vidare. Hur tänker du på det och kan du ge något exempel på något bra projekt där vi har lyckats med samarbetet? Nej, men först vill jag bara bekräfta det du säger Camilla här att det är verkligen så att när vi får till ett bra samarbete så blir det bättre leveranser. Och inte bara bättre leveranser utan det blir faktiskt mycket roligt att jobba ihop också. Du bad mig om ett exempel så jag kan väl ta ett då. Ja. Vi har ett motorvägsprojekt, E18, Köping-Västgädra, 25 kilometer för mig att det var. 17 av de här 25 kilometerna öppnade ett år före planerat datum. 7, någonting öppnade 5 månader före planerat start eller planerat öppnande. Och det fina med det här projektet det är ju liksom att vi får ut ett ökat samhällsvärde tack vare att vi samarbetar. Så att jag pratade förut om det här med lönsamhet, kostnad, men det är ju inte den enda aspekten för vi på Trafikverket har ju verkligen en uppgift att möjliggöra samhällsvärde, transporter och så vidare. Så att tack vare samarbete så kunde vi öppna en anläggning tidigare. Och då får vi effekter som trafiksäkerhet, framkomlighet och så vidare. Samhällsnyttan blir så oerhört mycket större. Mm. Häftigt. Jag passade på att intervjua ett antal projektledare inför den här studiesändningen som driver projekt som har prisats just för det här goda samarbetet. Och då frågar jag, vad krävs för ett gott samarbete? Och vi har det på skärmen nu. Relationer och kommunikation, gemensamma mål, samverkan i praktiken, ledarskap och kultur och delaktighet och tydlighet. Några reflektioner kring det här, Daniel? Nej, men en reflektion är ju när jag ser det här och den reflektionen kommer av så att jag har ju sett mycket av de här texterna som står under när vi beskriver här. Det är ju att det är mänskliga faktorer. Det är allting som vi vet faktiskt är viktigt i vardagen såväl i våra affärsupplägg. Och nästa reflektion är ju att alla de här svaren som vi får säger ju också att vi är åtminstone 2 parter i ett samarbete. Så vi behöver alla stenhårt jobba för att säkerställa att vi får till samarbete. En annan reflektion som jag gör, och det är ju också utifrån det som är mitt normala jobb många gånger, det är ju att vi behöver skapa förutsättningar för det här. Vi behöver skapa förutsättningar genom att vi har affärsmodeller som stöttar det här. Risk har vi varit in på, riskmodeller som stöttar här och så vidare. Så att det kommer ju inte med automatik utan vi måste jobba stenhårt. Annars är det mycket mellanmänskligt. Jag tänker att vi går tillbaks till just det här med leverantörens första val. Och jag tänkte vi kör en mentifråga. Så vi kan få upp mentifråga nummer 2. Samma kvar som tidigare. Och då är frågan, vad är viktigast för att Trafikverket ska vara ert första val? Den här gången är det ett ordmål. Så ni skriver det ord som ni först kommer att tänka på. Vad krävs för att Trafikverket ska vara ert första val?
Och med det så tackar vi så mycket dig Daniel för att du har varit med här och förhoppningsvis så börjar vi se ett moln växa fram. Vad är viktigast för att Trafikverket ska vara ert första val? Ska vi äntligen få reda på. Så tack så mycket Daniel. Tack. Så Tack. hälsar vi Jenny Magnusson välkommen in i studion. För nu ska vi börja prata om sund konkurrens och det är någonting som Jenny verkligen har jobbat ganska mycket med under de senaste åren som vår chefsjurist. Välkommen Jenny. Tack så Nu ska mycket. vi se här om vi börjar få någonting som landar på våra Menti-moln. Är det någonting vi reagerar på här? Förutsägbarhet, lönsamhet. Lyhördhet. Tillit. Fair play. Vi kommer väl att komma in lite på det Jenny under din punkt tänker jag. Det kommer vi att göra och även lite på de andra också. Mycket bra. Mm. Vi håller dem lite i åtanke här. Mm. Är det något du saknar Jenny? Ska se. Samarbete ligger väldigt högt ser jag. Balanserade villkor. Jag tänker också det här med samarbete som Daniel pratade om. Men det är väl detsamma kanske som att vara lyhörd och kommunikativ. Känner igen mig i mycket av det här och det är också mycket kopplat till det vi arbetar med för att vara leverantörens första val. Mm. Medan vi låter det här ticka på lite. Men jag tänker Jenny, om vi skulle kika lite på... Vi handlar ju upp för väldigt mycket varje år. Vi handlar upp för ungefär 67 miljarder per år. Vi har många kontrakt, många projekt som pågår. Och då är min fråga... I de flesta fall så går ju projekten enligt plan. Men det finns ju tillfällen när det inte exakt går som vi har tänkt oss. Det kanske till och med finns tillfällen då vi, även om de är väldigt få fallen, där vi behöver häva kontraktet. Hur går dina tankar kring det? Jo, men det är precis som du säger. I de allra flesta fall så har vi en situation där både vi som beställare och leverantörerna är nöjda. Vi har kvalitet, vi har lönsamhet, en bra utgång av ett projekt helt enkelt. Sen har vi såklart på en sån här stor volym av upphandlade kontrakt så stöter vi ibland på avvikelser som vi anser att vi inte kan acceptera. Och i de fåtalet fall så är det oftast kopplat till ihävningssituationer till säkerhetsbrister. Och när det kommer till säkerhet så måste liv och hälsa och alla säkerhet alltid gå först. Så i de få fall vi har så är det med betoning på säkerhetsbrister när vi har gått vidare till hävning. Och sen finns det andra situationer som är mer komplicerade men något annat som kan sticka ut är givetvis att vi inte kan acceptera medveten eller uppsåtlig överdebitering, att man helt enkelt ägnar sig åt den typen av aktiviteter. Men i det stora hela så är ju inte hävning så vanligt förekommande och som sagt, det brukar vara stor nöjdhet. Nu kanske många sitter och funderar över vad kommer det här att innebära för oss och hur lirar det med att vara leverantörens första val? Några reflektioner kring det? Ja, men i anslutning lite grann till det Daniel sa om leverantörens första val. Vi vill ju vara attraktiv för de attraktiva. Och lite grann på det här ordmålnet. Där är det, vi ska jobba förutsättningsskapande och ha tydliga, transparenta och kalkylerbara underlag. Testa nya och förbättrade affärsmodeller. Och ha en god riskbalans. Det jobbar vi väldigt aktivt med för att vara en attraktiv beställare. Och vad är då attraktivt för oss? Jo, det är ju leverantörer med fokus på kvalitet i leveransen och då är det kvalitet i alla avseenden när det kopplar till ren produktionskvalitet, att man följer regelverk, att säkerheten bibehålls, arbetsmiljö och allt ansvar man har i förhållande till arbetstagare såklart. Och det vill jag lägga till att det ska ju löna sig att vara leverantör i våran bransch. Något annat går ju inte. Och vi vill ju inte heller att våra leverantörer ska behöva konkurrera med de som inte vill leverera med god kvalitet och innehålla regelverk, till exempel motverka arbetslivskriminalitet. Så här finns det ju ett gemensamt mål som vi har. Vi vill ju helt enkelt komma åt de här oschyssta konkurrensfördelarna som såklart en mindre del då ägnar sig åt. Så vi tycker att det hänger ihop med leverantörens första val, attraktiv för de attraktiva.
Och det som vi gemensamt i branschen vill undvika, det är ju brott mot arbetsmiljöregler, skatteregler, utnyttjande av arbetstagare och även en bransch fri från ekonomisk brottslighet, överdebitering och bedrägerier. Och det kan vara intressant att veta att regeringen har ju precis kommit med en ny färdplan för offentliga affärer. Och där trycker man på vikten av att säkerställa att skattemedel då inte hamnar i oseriösa leverantörers händer. Och också hur viktig avtalsuppföljningen är. Så det är nyckeln i det här arbetet. Du nämner arbetslivskriminalitet. Hur stor är utmaningen i branschen just när det gäller arbetslivskriminalitet och jag tänker kopplat till sund konkurrens och så vidare? Men jag tror att det råder en stor enighet om att bygg- och anläggningsbranschen är en riskbransch för den här typen av verksamhet. Och något som jag tycker är särskilt allvarligt är ju att arbetskriminalitet kan ju vara föda och göda den organiserade och mer systemhotande organiserade brottsligheten. Och det ser vi indikationer på idag, att det förekommer att man tvättar pengar i upphandlade kontrakt och andra kontrakt såklart och förekomst av bedrägerier. Så att det här hör ju till en större samhällsutmaning och är en komponent i det. Det framkommer ju också om man tittar på Byggbarometern att många företagare upplever att de konkurrerar med de som inte konkurrerar på schyssta villkor med skattefusk. Och här kan man ju säga att det ligger såklart ett stort ansvar hos våra huvudleverantörer att följa upp i alla led och säkra kedjorna. Men någonting som jag särskilt vill trycka på, det är ju vad vi kan göra tillsammans och i samarbete och hur vi kan hjälpa varandra att komma åt de här utmaningarna. Och det ser vi i bild här. Här ligger ett citat från Katrin Elmsäter-Svärd. Det är inte bara vi själva på Trafikverket som kämpar med att nå sund konkurrens, utan det hjälps ju åt här i branschen. Men hur agerar vi vid indikationer på osund konkurrens eller missförhållande? Vad kan våra leverantörer förvänta sig från oss då? Vilka konsekvenser kan det få? Ja, men precis. Men det första tror jag är en aktiv avtalsuppföljning generellt, liksom upptäcktsrisk och allt det här. Sen kommer vi till det här, men vad händer om vi stöter på en avvikelse? Och där är det ju jätteviktigt att man vidtar rättelse. Finns det viten kopplat till de här bristerna, då ska vi ta ut de viterna. I de allra allvarligaste fallen så kan det ju bli aktuellt att avsluta ett kontrakt om man inte ser att man kommer till rätta med utmaningarna. Så det är det viktigaste för oss. Sen har ju vi också möjligheter att både tipsa och anmäla till de myndigheter och tillsynsmyndigheter som finns i Sverige kopplat till de här olika områdena. Om vi tror och ser att det finns skäl att anta att brott har begåtts så polisanmäler vi det. Så vi försöker jobba på flera ytor. Men sen också som vi ser på det här citatet, vi ser ju stora förutsättningar till att vi kan samarbeta ytterligare utifrån de här gemensamma målen vi har. Vi gör det tillsammans helt enkelt. Exakt. Men vi har ju vi har satt igång en avdelning som heter sund konkurrens. Vad är syftet med den? Ja, men precis. Och det är en avdelning som finns hos mig då på juridik och syftet är att vi ska förstärka både styrningen men framförallt stödet för att vi ska jobba systematiskt mot och att motverka arbetslivskriminalitet. Och det arbetet sker ju givetvis jättenära övriga delar av Trafikverket och tillsammans med projektverksamheten som sitter allra närmast i våra projekt. Och vi arbetar bland annat då med att försöka använda lite smartare lösningar kopplat till digitalisering, hitta lättare sätt att upptäcka överdebitering till exempel. Men vi ser också det här att vi har samlat oss i en avdelning, även om vi jobbar tvärfunktionellt. Det är också att vi kan resurssamla oss lite mot alla samarbetsorgan som finns här med byggföretagen, innovationsföretagen, branschen i stort, andra beställare och myndigheter. Det låter jättespännande. Vi önskar att vi hade lite mer tid att djupa här, men vi kommer att komma tillbaka till detta med sund konkurrens. För vi kommer ju delta på de regionala affärsdagarna med personal kring detta. Så att jag tänker att är det så att man är intresserad av att ha lite frågor kring sund konkurrens, vill diskutera, så kommer vi att lägga upp en bild i slutet på sändningen vilka dagar och vilka orter som det finns möjlighet att delta på och träffas fysiskt och diskutera det här. Jättespännande, Jenny. Tack så mycket. Tack så mycket.
Då tackar vi dig Jenny och säger hej då till dig. Och så hälsar vi Ulrika och Dennis välkomna in. Då har vi lite nya gäster här i studion. Vi har Ulrika som är chef för verksamhetsområde planering. Och så har vi Dennis som är biträdande verksamhetsområdeschef för stora projekt. Välkomna hit. Tack. Vi kör ju lite tvära kast här från Snitt Live, så nu ska vi fokusera på våra planer. Ja. Och den 30 september så lämnade vi in förslaget till nationell plan. Mm. Jag tänker, var står vi idag när det gäller nationell plan? Det är många som vill veta. Nej, men det är ju en jättespännande plan. Det är en 12-årsplan som vi reviderar var 4:e år. Vi lämnade in den 30 september. Nu är det remisstid fram till den 30 december. Den har gått ut till 400 remissinstanser. Och sen kommer regeringen ta beslut här under våren. Och detta är ju en unik plan, historisk plan. 1200 miljarder i planen och ungefär hälften av dem är underhållsåtgärder och hälften är nyinvesteringar. Så att vi är i en väldigt spännande tid just nu. Ja. Vi har ju 4 olika planer. Skulle du kunna redogöra skillnaden mellan de här? De innehåller ju affärsmöjlighet allihop. Ja, nej men som jag sa, den här nationella planen som är på 12 år, den lägger vi ju nu. Och där finns det ett utredningsfas. Så jag tänker, det kan vara intressant för konsultbranschen. Det kommer ut. Men sen gör vi ju en genomförandeplan. Och det som är genomförandeplanen, det är ju där vi försöker beskriva de nyinvesteringarna som kommer ut. Det som är nytt också för årets plan är ju att vi har dessutom lagt ut kostnadsintervaller. Vad kommer de här projekten ligga på ungefär? Så att man som entreprenör kan se, är det något som passar oss? Sen har vi ju vår underhållsplan. Och där finns ju alla våra underhållsåtgärder och den uppdateras ju också successivt hela tiden. Det vi faktiskt gör just nu är att vi tittar på, kan vi koppla ihop våra genomförandeplaner och underhållsplaner? Det arbetet pågår, så just nu så har vi 2, men på sikt så ser vi väl att här kan det bli något spännande och kanske också uppdelat på väg och järnväg. Men det får vi se. Och sen har vi ju inköpsplanen och där finns ju affärerna som när de kommer ut och som man kan följa där. Så att alla de här planerna, de hänger ju ihop och det ger en bild av vad som komma skall. Och vi sitter också nu och tittar hur kan vi dessutom utveckla dem ytterligare för att de ska vara så attraktiva som möjligt. Ja, men bra, det är tips till leverantörerna att vill man komma in på den svenska marknaden eller på Trafikverkets marknad, det är ju att ta en titt på de här planerna och använda som underlag för sin affärsplan helt enkelt för att leta upp affärerna. Och samtidigt som vi lämnade in förslaget till nationell plan så lämnade vi även in förslag på 9 stycken OPS-kandidater. Och jag tänker Dennis, det kanske är bra att förklara vad OPS innebär och vad uppdraget innehöll från regeringen. OPS är ju en förkortning, offentlig-privat samverkan, och vi har ju fick ju tidigare i år ett direktiv till att jobba fram kandidater till det här. Och vi fick vissa givna ramar. Vi skulle ta fram 7-15 stycken. De skulle vara i storleksordningen 3-13 miljarder. De skulle inkluderas i vårt förslag till nationell plan. Och sen också att de ska skapa ett värde, effektiviseringsvärde såklart. Att vi kan ställa dem och jämföra dem med andra projekt och utvärdera dem. Och sen samtidigt så har regeringen utsett en statlig utredare som jobbar parallellt med det här i ett eget uppdrag också som ska levereras i mitten på december. Uppdraget vi fick var ju att ta fram de här 9 kandidaterna då, och vi har ju lämnat in förslag. Några av dem prickar ju inom ramen för storleksordning och sådär. Vi hade utrymme i arbetet också att lämna förslag som var utanför, om vi kunde argumentera för att de passar på vårt sätt att se det. Och det har vi ju lämnat också. Sen tänker jag glömde säga från början där att konceptet, vi tittar ju inte så mycket på, eller i väldigt liten grad kopplat till annan finansiering än statlig finansiering, utan grunden är ju fortsatt statlig finansiering. Vi tittar mest på
genomförandeform utifrån hur vi genomför och hur vi kan underhålla och på lite längre perspektiv i våra kontrakt och så vidare. Jag tänker en fråga till er båda två kanske. I andra länder har man ju arbetat med OPS sedan tidigare. Vad har vi dragit för lärdomar där? Är det något speciellt land vi har kikat närmare på eller någon speciell OPS-lösning vi har kikat på? Men vi har ju kikat brett både i Skandinavien och i andra delar av Europa och det finns ju lite olika insikter och lärdomar. Det finns ju positiva delar som vi får fram av OPS och det finns svårigheter med OPS. Någonstans så tror jag att detta är ju liksom inte lösningen på allt utan vi måste ha bra beställarorganisation, kunnig, tydlig, vi måste veta var vi ska någonstans. Riskbild och sånt måste vara tydliggjorda, vi måste vara vassa på hur vi skriver avtal och så vidare. Det är några av de grejerna vi har sett när vi möter andra som viktiga. Ulrika, har du något tillägg där? Nej, men jag kan väl säga att vi har ju gjort en egen utredning som vi har med om OPS som ligger i den nationella planen som en bilaga. Så den kan jag tipsa om att man kan, om man vill veta mer. Och sen pågår ju då som sagt den här utredningen. Regeringen har ju tillsatt en egen utredare som jobbar med detta nu. Och jag tänker att det är väl viktigt att säga att vi tycker ju att det är spännande. Det här är ju lite att konkurrensutsätta Trafikverket. Exakt. Och det håller ju oss på tårna. Så jag tänker att det är liksom en spännande tid och det tar vi till oss. Och precis som Dennis sa, vi har varit ute och sett vad finns det för goda förebilder där ute som vi kan lära, och vissa saker kan man plocka in i sin egen organisation och andra saker kanske verkligen lämpar sig just för OPS-utförandet. Här i Affärsnytt Live så väjer vi inte för tvära kast kan man säga. Och jag tänker vi byter fokus helt och hållet, Ulrika. En liten nyhet. Det är inte nytt att Trafikverket arbetar mot nollutsläpp. Men det här är lite nytt. Eldrivna arbetsmaskiner. Yep. Vad innebär de här testerna kring de här bitarna? Nej, men vi vill ju jobba för att uppnå alltså både de EU-krav som ställs, och vi ser att när det gäller eldrivna fordon så är de ju oftast dyrare i inköpen. De är ju billigare i drift. Vi behöver ju hitta rätt affärsmodell för detta, för det tror jag är jätteviktigt för marknaden. Så vi kommer att jobba med vad vi kallar systemdemonstratorer, och det ska vi göra tillsammans med marknaden och med entreprenörerna för att göra ett antal piloter. Och det kommer komma ut på marknaden. Och det kan vi väl säga att på de regionala affärsdagarna som kommer i november, då kommer man kunna ha möjlighet att träffa din personal. Ja. Prata kring de här frågorna. Ja, och prata på djupet vad det innebär och vilka. Vi ser ju också att det här lämpar sig inte för alla sorters projekt. Så det handlar liksom lite om att nu testar vi på ett par olika ställen och då vill vi prova att göra en hel entreprenad som är med nollutsläpp. Så det är upp tanken just nu. Och nu ska vi lära oss här. Ja. Hur tar vi vidare de här lärdomarna vi skapar från de här systemdemonstrationerna och hur delar vi med oss av dem? Nej, men som jag sa, jag tror att det här ska göras tillsammans med entreprenörerna. För oss är det verkligen kunskapsinhämtning. Vi måste tillsammans se hur skapar vi en affär i detta och vad blir den bästa lösningen. Och vad vi förstår ju att det krävs långsiktighet för detta. Man kan inte göra de här ganska stora investeringarna utan att veta hur ser det ut. Så att, långsiktigt tänker jag att vi ska dra lärdomar, men sen ser jag också att de här lärdomarna ska vi ju använda i våra upphandlingar, och det handlar om vilka krav vi ställer och hur vi bygger affären. Så det ska bli jättespännande. Och hur tror vi att vi kommer påverka marknaden genom att göra de här kraven vi ställer? Nej, men jag tror att det här är ju, detta är ju inte bara en teknikomvandling, utan detta är en samhällsomvandling som vi är i. Så jag tänker att det handlar om, som jag sa, kraven vi ställer och hur vi tillsammans får affären att hänga ihop. Så jag ser verkligen fram emot de här nya typerna av systemdemonstratorer. Spännande. Det var mycket nyheter på en gång i den här punkten. Tack så jättemycket till er båda två. Vi säger hej då till dig, Ulrika. Och så byter vi ämne igen. Tack så mycket. Nu hälsar vi Annika Holmqvist välkommen in i studion. Välkommen, Annika. Ja, men tackar.
För nu ska vi prata våra kommande affärsmöjligheter, för det är väl det vi alla har suttit här och väntat på och sett fram emot att få reda på mer om. Och det kommer vi göra genom att vi kommer gå längs med landet och göra några nedstopp längs med resan. Lite som På spåret, tänkte vi. Så vi börjar längst upp i norr och sen får vi se vart vi är på väg. Som sagt, resan börjar i norr, Annika, vår största region till ytan. Över 50% består den av Sveriges yta. Så vi tänker, vad har vi på gång i norr? Ja, det är precis som du säger Camilla, en väldigt stor yta har vi ju här och tittar vi på det och vi tittar rent generellt av nystarter, vi tittar 4 år framåt i tiden, så kan vi se att vi har 80 nystarter på järnväg, vi har drygt 70 nystarter på väg, vi kommer ha ungefär 50 planer som ska plockas fram här och framförallt på vägsidan. Vi kommer också se att på vägsidan så är det främst Jämtland och Norrbottens län som har flest projektstarter. Och tittar vi på järnvägssidan så är det främst Norrbottens län som har projektstarter. Och ska vi göra några nedslag också här så har vi det stora megaprojektet Norrbotniabanan. Som Dennis också representerar här från Stora projekt. Och där har vi ett antal entreprenader som kommer komma ut. Vi har också Bräcke. Jag tror att de flesta känner igen Bräcke-Vännäs som är ett stort kontaktledningsåtgärd. Som är ju miljardbelopp på det projektet. Men just här ser det utbyte av växel och spår. Så det är ett projekt på 50-100 miljoner kronor. Intressant där är att det är en utförande entreprenad till fastpris utan mängdförteckning. Så det blir lite spännande att komma ut med den. Och sen har vi viltåtgärder också. Allt för trafiksäkerheten. Så här är det stängsel och det är fanapassager. Och slutligen ett baskontrakt också som vi ska klämma in här under de här 4 åren kommande. Som också är runt Sundsvalls geografin. Det hänger mycket i norr, hör jag. Absolut, men det är ett stort område. Ja, och förutom oss så är det även andra beställare som är där uppe och bygger. Jag tänker på kraftnät, jag tänker på Vattenfall och så vidare. Så att vi har mycket på gång. Jag tänker vi kör väl helt enkelt vidare söderöver. Så vi hamnar i mellersta regionen, Dennis. Ja. Vad har vi på gång här? Är det inte lika mycket kanske som i norra regionen, eller? Nej, regionen är ju till geografin lite mindre än norra regionen. Men vi har ju lite olika saker på gång här. Bland annat så jobbar vi ju med E4, Kongberget Gnarp. Är ju en kommande entreprenadupphandling som ligger inom stora projekt som är i storleksordningen 2 miljarder strax över. Och sen har vi även här ett baskontrakt på järnväg som vi är på väg och ska handla upp på Mälarbanan. Sen har vi ett antal paket som vi jobbar med i de lite mindre projekten. Bland annat har vi ett paket kring busshållplatsåtgärder och sen även ett paket kring små åtgärder. Och där tittar vi också på möjligheterna på om vi kan få in lite tidigare entreprenörsmedverkan även i de små åtgärderna. Så att det är spännande och det ska bli kul att följa framöver. Ja, vi kommer att komma tillbaka till det här med affärsformer lite senare, men det är spännande att du tar upp det, Dennis. Annika, vi vill ju skapa största möjliga värde för de vi är till för tillsammans med våra leverantörer. Berätta hur vi tänker där. Ja, det är ju som så att på Trafikverket så har vi ju ett uppdrag, en uppgift, och det är ju både att utveckla, förvalta och underhålla infrastrukturen. Och nu har vi ju stora möjligheter eftersom vi har precis fått höra här historisk satsning i medelstilldelning i den nationella planen. Så nu ska vi göra otroligt mycket. Vi ska göra samhällsnytta som kommer ut, och samhällsnyttan är ju våra leveranser. Och då skapar ju de här värde i form av att vi får säkrare och framkomliga vägar. Vi får tillförlitliga och säkrare järnvägar. Så det är så vi resonerar. Ja. Dennis, vad förväntar vi oss av leverantörsmarknaden när det gäller att skapa värde? Ja, men jag skulle säga att det är mycket av de grejerna Jenny touchade vid tidigare i sändningen. Det handlar ju om att vi vill ha hela och rena leverantörer. Vi vill ha leverantörer som har koll på sociala krav och inköpsled, och leverantörer som har god koll på arbetsmiljöfrågor. Vi vill ha den kvaliteten vi köper, vill vi såklart få tillbaka och att den är säkerställd. Men sen också att vi har leverantörer som har koll på sin ekonomi, framdrift, prognossäkerhet, och att vi har en transparent och öppen dialog kring det. Och sen samarbetsvilja.
projektet AB och att vi gör det här gemensamt. Så att, Bra. Tack så mycket Dennis Tack så mycket. för din deltagande. För nu ska vi välkomna Malin Holen in i studion här. Vi byter lite plats. Och nu går vi direkt på att visa vår minsta region i landet. Men kanske den med storstadens utmaningar den mest komplexa att bygga i. Så att vi ska se vad som händer i östra. Vad säger du Malin? Ja, i östra händer alltid mycket. Det är en liten region men väldigt trafikintensiv. Men de projekten som finns här, ett på järnväg och ett på väg, ska representera det som händer inom östra. Och det första är ett järnvägsarbete som ska ske med utbyten av spår och växlar i Flemingsberg. Och det är typiskt för den här planen att det är väldigt mycket reinvesteringar på järnväg. När vi satsar så tydligt på vidmakthållandet på järnvägssidan men också på väg så ser vi den här typen av projekt väldigt tydligt. På vägsidan så ser vi också ett väldigt typiskt vägprojekt där vi bygger en ny sträcka väg för att få till bättre framkomlighet och bättre säkerhet och också bättre miljöpåverkan. Så det är det vi ser. Men det kommer att vara, det händer jättemycket och det är också jättetydligt att den här regionen arbetsmässigt påverkas av den trafikintensiteten. Malin, du har jobbat mycket med det här systemperspektivet. Skulle du kunna berätta för oss, eller vi på Trafikverket och du speciellt har jobbat mycket med systemperspektivet. Skulle du kunna berätta vad det innebär? Och jag tycker att det som Annika och Dennis var inne på när de pratar värde sätter fingret på systemperspektivet. Att vi behöver se helheten i vägsystemet och järnvägssystemet och just leveranserna. Alla de insatserna som Trafikverket gör för att vägarna ska fungera och för att järnvägarna ska fungera. Men det är inte bara Trafikverkets insatser utan det är också vårt samarbete med samhällets intressenter men också alla entreprenörer. Vi ska tillsammans åstadkomma det här värdet. Vi ska tillsammans åstadkomma att vägar och järnvägar fungerar i alla samhällstillstånd. Men det lyfter också upp perspektivet väldigt tydligt att vi behöver ha fokus på livscykeln. Vi utvecklar, vi tar hand om, vi driftar. Och så börjar det där om. Du nämner leverantörsmarknaden här. Hur kan de bidra till att utveckla det här helhetsperspektivet? Ja, men det är jättetydligt. Vi gör ju så otroligt mycket affärer så det är klart att det som är viktigt för oss det kommer att synas i våra affärer. Det kommer att synas i kravbilden. Både krav vi ställer kopplat till hur vi behöver jobba kopplat till krishantering och de största av kriserna. Det kommer bli tydligt i våra kontrakt och våra affärer, inte minst i basunderhållet. Vi kommer också se att det finns krav tydligare på kompetens och kunnande kopplat till alla faser. Även om man jobbar med att utveckla järnvägen eller vägen så behöver man kunna förstå perspektiven som dyker upp senare under livscykeln. Så att jag tänker man kommer se det i krav och förväntningar men också förväntan att delta när det gäller rätt kompetens och rätt kunskap men också att dela med sig av sin innovationskraft. Så jag tror att man har väldigt mycket att bidra med. Absolut. Ska vi gå från östra till västra och titta lite där? Annika, vad ser vi här? Ja, västra står ju alltid för väldigt många nystarter och vi kommer ha ett 90-tal på vägsidan och vi kommer ha ett 80-tal på järnvägssidan och vi kommer ha uppemot 60 planer som ska plockas fram här då, väg och järnväg. Och det är framförallt Västra Götaland som står ju för de flesta men även Hallands län står för en hel del de kommande 4 åren. Och tittar vi här nu så högst upp så ser vi ju Trollhättan, nya slussar. Det är ett spännande projekt och det blir nya slussar både i Trollhättan, Lilla Edet och Vänersborg. Så att först ut är Lilla Edet som kommer en upphandling just nu och sen rullar de här på framåt. Men spännande projekt, lite nytt med slussar också. Göteborg-Borås, ett megaprojekt och här är vi ju i olika faser i projektet och här kommer ju stora upphandlingar nu framöver. Vi har Västkustbanan, ett baskontrakt på järnväg är viktigt, en viktig bana att ta hand om framåt och den ligger också i de här kommande perioderna framåt som vi nu tittar i nationell plan. Kontaktledningsfabriken, ja, den kommer vi ju komma till lite senare vet jag också i detta. Men det är ju som så att vi har väldigt mycket kontaktledningsutbyte. Och här startar vi ju i Göteborg. Vi har ju Alingsås-Olskroken just nu pågående ett projekt som vi är stolta över.
där vi har faktiskt kunnat reducera tiden från 5 år till 2,5 år i det här. Men vi ser också nere utförande entreprenader på olika bandelar där vi nu ska sätta igång. Så att här händer det mycket. Ja, när det händer mycket. Vi har fått mer pengar till underhåll. Men vi ska samtidigt också bli effektiva på att få ut mer underhåll för pengarna. Och då tänker du nämnde kontaktledningsfabriken. Vi kan nämna digitalisering som ett annat verktyg. Jag tänker Malin, kan du inte berätta lite kring digitalisering? Vi kan använda det till exempel i järnvägsunderhåll. Ja men absolut. Och det är ju jättetydligt att precis som Ulrika har varit inne på när hon har beskrivit nationell plan och så mycket som ska genomföras, så är det ju otroligt viktigt att vi klarar av genomförandeförutsättningarna. Och där kan ju digitaliseringen verkligen hjälpa oss i alla livscykelns faser. När det gäller just underhållsfasen och våra baskontrakt så kan vi ju se att vi jobbar på ett helt annat sätt med att ta fram besiktningsverksamhet och digital skanning av järnvägsanläggningen. Så att vi ska slippa vara ute och gå i anläggningen. Då behöver vi inte tänka så mycket på kapaciteten. Vi kan dessutom ha ett annat säkerhetstänk, för man behöver inte vistas ihop med trafiken eller i närheten av trafiken. Så det finns jättetydliga järnvägsexempel, men det finns precis likadana vägexempel där vi skannar anläggningen för att kunna göra virtuella besök, men där vi också använder det i början av cyklerna för att titta hur leveransen ser ut under sommar- och vinterperiod. Hur kommer leverantörerna märka av det här, förutom att de då kanske inte behöver gå ut i spår eller på väg? Är det något annat de kommer märka med digitaliseringen i våra affärer? Nej, men jag tänker att man kommer att se det i hur vi kravställer framgent. I början blir de digitala verktygen en innovationsbänk, en innovationsyta för oss tillsammans. För vi jobbar ju väldigt tajt ihop med de här frågorna. Men på sikt blir ju det en del av kontrakten. Och jag är helt övertygad om att om inte alls för många år framåt så är de digitala verktygen en grund för kontraktets leverans och genomförande. Sen är det ju också som så att vi utvecklar de här lösningarna tillsammans. Så där påverkas man ju också. Ja, med det sagt så börjar det faktiskt bli dags för er där hemma framför skärmarna eller telefonerna att börja jobba igen. För nu är det dags för en Menti-fråga. Om vi kan få in den i bild. Då är det dags att få reda på om vi ska öka, minska eller samma andel affärer. Och det är några som redan har varit igång, här ser jag. Men 56, 51, 99, 47 är ju koden om man inte har den intryckt sedan innan. Och medan ni börjar trycka där vid så ställer jag en fråga till dig Annika. För Camilla lyfte ju digitaliseringen och kontaktledningsfabriken som var 2 viktigaste effektiviseringsverktyg för att komma ikapp med den här underhållsskulden som vi har. Och Malin drog ju precis här om digitaliseringen. Och nu är vi ju spända förväntan. Vad är kontaktledningsfabriken? Ja, kontaktledningsfabriken. Vi kan väl börja med att säga att i dagsläget så får vi ut ungefär när vi arbetar med kontaktledningar och kontaktledningsutbyte 50 kilometer till 100 kilometer per år. Och vi behöver få upp den här takten till 300 till 500 kilometer per år. Och vi behöver ju då planera inom Trafikverket och titta hur ska vi göra detta på bästa sätt för att kunna se att på vissa håll behöver vi längre sträckor för att kunna använda ny teknik, nya maskiner och så vidare. På andra sträckor behöver vi ha kortare. Allt för att bli så effektiva som möjligt och komma upp till den här takten mellan 300 till 500 kilometer per år. Har du något mer som trycker på varför det är så bra med en kontaktledningsfabrik då? Det som är så bra med det, Andreas, skulle jag vilja säga, det är väl att vi ska ju få en tillförlitlig järnväg framåt. Så att vi måste ha en säker järnväg där vi kan känna både för gods och resenärer att den kan vi lita på. Och vi har en gammal anläggning och ofta när man tänker på kontaktledningsutbytena så tänker man på tråden. Men det här är ett anläggningsarbete, så här pratar vi om fundament, stolpar och allting. Och många av våra kontaktledningssträckor, de är ju runt 100 år gamla så de behöver bytas ut. Så jag skulle vilja säga därför en robust anläggning, det är svaret. Och nu sitter ju alla här och när de sitter och trycker in sina Menti-koder och förledar så sitter de kanske och undrar vad ger den här kontaktledningsfabriken för affärsmöjligheter för våra leverantörer?
Ja, vi kommer ju se, som jag sa innan så tittar ju vi både på, det gör vi ju tillsammans med Malins gäng här på underhåll, så tittar vi på möjligheter just det här att göra längre sträckor. För vi har ju haft nu marknadsdialoger tillsammans med våra leverantörer och fått in olika inspel. Hur kan man göra detta och erfarenheter, också internationella erfarenheter. Därför tittar vi på att kombinera, paketera längre sträckor. Men som jag sa innan också kortare sträckor, just för att det inte är alla platser som har rätt förutsättningar. Så därför måste vi alltid avväga de här bitarna. Men det som också är viktigt är att vi tittar just nu på att optimera projekteringen, optimera produktionen och då har vi också tillkommande ny teknik i detta. Och här behöver vi ju alla leverantörer nu som lyssnar på oss. Så vi vill ju fortsätta den här marknadsdialogen. Och nu framöver så handlar det ju inte kanske, det handlar ju om affären i sig, men det handlar mycket om de här optimeringen. Hur kan vi göra det på bästa sätt? Så att där ser vi ju stora möjligheter nu tillsammans. Så att vi kan trycka ut dessa, för vi vill ju starta upp de här ute i entreprenad när vi kommer bort mot 29-30 någon gång. Och då, du nämnde ju Olskroken innan, eller det här Alingsås Olskroken. Och där har vi sett resultat redan och det är ju och lärdomar. Är det någonting speciellt du vill lyfta? Ja, det är ju det att vi har kunnat ha ett enkelspårsdrift sidan om och att vi då har också kunnat ha nedsatt hastighet. Vi har kunnat jobba tryggt och i lugn och ro och kunnat driva på arbetena riktigt bra framåt. Så att, det är ju ett riktigt bra exempel. Härligt. Och apropå resultat så tror jag faktiskt att vi börjar få ett resultat från vår Menti-fråga härvid. Får vi se härvid. Och då har vi öka för... Oj, vad roligt. Öka är de flesta här. Kanske är så att de vill att vi ska bli glada. Jag vet inte, men det är roligt att se att ni... Är det några tankar på det här resultatet från ert håll, Malin och Annika? Nej, men jag tänker att det är väl jättetydligt när vi ser den här historiska nationella planen så ser ju vi otroligt stora förutsättningar för att verkligen bidra till en bättre järnväg och bättre vägar i Sverige. Och jag tror att det är många som tänker att men det vill vi jättegärna vara med på. Vi tycker att det är viktigt. Men det finns ju också möjlighet och man ser också tydligt att Trafikverket har många viktiga jobb som man gärna vill vara en del av. Och det tycker vi såklart är jättepositivt. Och egentligen inte bara positivt utan helt enkelt helt avgörande. För vi på Trafikverket kommer ju aldrig lyckas med en nationell plan med mindre än att vi tänker systemperspektivet. Det vill säga har våra entreprenörer med. Entreprenörer som väljer att satsa på oss och väljer att satsa på att jobba med svensk väg och järnväg. För vi har de häftigaste projekten, är det inte så? Ja, det är helt rätt. Det håller vi med om. Ja, det är bra. Det är helt rätt. Då tänker jag att vi åker vidare. Vi kommer söderut. Vi kommer snart till våra traktor, Annika. Ja. Och även dina traktor, Andreas. Jajamän. Men innan dess så ska vi in om sydöstra regionen, Malin. Jag tänker, kan du guida oss lite där? Nej, men i sydöstra regionen så tänker jag så ser man ju jättetydligt att vi redan är i byggnation och upprampning av Ostlänken. Så det finns ju 2 stycken jättespännande järnvägsjobb som just har att göra med Ostlänken. Det ena är en spännande utförarentreprenad genom Kolmården och det andra är våra arbeten i Ålberga. Så Ostlänken är redan i full gång och här kommer ytterligare 2 viktiga arbeten. På vägsidan, vad ser vi då? Jo, vi ser en förbifart. Förbifart eller förbi Bergkvara på E22. Och det är igen tillbaka till ett sånt där typiskt vägprojekt i den här planen. Lite mitt emellan stort, men otroligt viktigt för säkerheten och kapaciteten. Och här har det ju också att göra med miljösituationen för de som bor här. Och Ostlänken, det är såklart en fråga otroligt mycket om kapacitet. Någonting som det svenska järnvägssystemet behöver. Får jag bara lägga till lite då, för det ligger med extra varmt om hjärtat då. Förbifart Bergkvar, det är allianskontrakt med, så där ska vi försöka testa lite nytt. Och jag tror det ligger en upphandling ute nu på entreprenad, så har ni inte varit på den innan så är det dags nu. Någonting som är jätteviktigt, ni har nämnt det här tidigare, säkerhet. Och just säkra arbete på väg, säkra arbete på järnväg, det är någonting som vi brinner väldigt mycket för på Trafikverket. Det krävs ju för att skydda vägarbetare men också trafikanter. Och jag vänder mig till dig, Annika, först. Jag tänker, vilka centrala åtgärder krävs för att skapa säkrare arbete på väg?
Ja, men vi måste ju göra detta tillsammans och jag tror att vi alla i branschen är helt eniga om att alla ska komma hem oskadda varje dag från sina jobb. Och jag tyckte nu när vi hade Håll nollan i september, när man pratar om tänk efter före, det tycker jag säger jättemycket och det tror jag att vi ska slå ut mycket mer. Tänk efter före vi gör någonting. För när vi är på vägsidan så har vi ju det här med trafiksäkerhetsdelarna i det. Och den stora risken är ju faktiskt trafikanterna som kör förbi hela tiden. Vi lever i en miljö där vi har hög hastighet sidan om. Här är det ju jätteviktigt med våra skydd, alltså barriärerna emellan i det. Det är också väldigt viktigt att vi har trafikanordningsplaner som är godkända och att vi följer detta. För att det är ju skyltning och så vidare som trafikanterna vägleds av in i detta. Och när man då är ute på sina arbetsplatser så är det viktigt, är man i de aktiva fälten, då ska man ha skydd i det. Men sen har vi också arbetsmiljön, för när vi är i produktionen så måste vi också tänka på att vara proaktiva. Vi vet ju vilka tillbud som vi tyvärr ofta har lite högre av. Det är fall, det är klämskador, det är påbackningar. Och här måste vi jobba hela tiden proaktivt för att få bort de här delarna. Och där är det ju viktigt också att man är rätt klädd. Det ser ju faktiskt vi på våra kontroller att det är ju en ganska lågt hängande frukt. Rätt skyddskläder och hjälm och ID06 av med sig här i detta. Sen utöver det har vi utbildning och kompetens som ska vara på plats och vi har också en bra planering och samordning. Och vi på Trafikverket, vi ställer ju kraven och vi följer upp i detta. Men vi gör ju detta tillsammans och det är ju viktigt också att vi ser att det här måste vi hålla uppe. Sen har vi våra arbetsplatskontroller ute och vi har också startat upp det här med dialoger. Och det kommer komma mer dialoger och mobila team ut också och diskutera just säkerhetsfrågan på vägsidan. Hur kan leverantörerna bidra till det här säkra arbetet på väg? Du nämnde att vi behöver göra det här tillsammans. Vad kan de bidra med? Ja, de har ju sitt arbetsmiljöansvar och det är ju jätteviktigt att man tar detta. Och framförallt som jag säger att man har koll på sin arbetsplats, att man tänker på organisationen. Rätt organisation med rätt kompetens, att inte stressen blir för hög ute och att man faktiskt hela tiden har inne begreppet att jobba proaktivt i det. Och sen att man också har bas P och bas U på plats är ju viktiga delar. Att man gör arbetsberedningar inför varje moment. Det är också någonting som vi lyfter. Det är viktigt för att man ska vara den här att tänka efter före. Då är arbetsberedningarna viktiga att ta till i det här. Så att verkligen hålla säkerheten högt på agendan hela tiden kontinuerligt. Och inte bara se det som att vi ska kontrollera. Utan att det är någonting för att alla ska komma hem till sina familjer och vänner efter en arbetsdags slut utan att vara skadad. Jag vänder mig till dig Malin, för att säkra arbete på järnväg är minst lika kritiskt som arbete på väg. Men här är det lite andra förutsättningar som gäller. Här handlar det om att skydda våra entreprenörer från pågående trafik, el- och strömförande anläggningar, kanske tunga arbetsmaskiner och så vidare. Vilka är de centrala delarna för att skapa säkra arbete på järnväg? Nej, men jag tänker att det som Annika varit inne på är ju väldigt viktiga generiska centrala punkter i ett systematiskt säkerhetsarbete. Men om man tittar in i järnvägsanläggningen så finns det några saker som jag tycker är lite annorlunda och det sätts ytterligare spets på. Och det ena är ju riskanalyserna. De riskanalyserna som ska göras innan man sätter igång med sina jobb. De som faktiskt ska styra hur man lägger upp jobbet. Men också tänker jag de säkerhetsplanerna som också ska finnas på plats. Och jag tänker att alla de tre fundamenten stämmer ju helt med vad Annika säger. Tänk efter innan. Och då finns till och med uppstyrt vilka fundament man ska använda när man ska tänka efter innan. Sen tänker jag också att det blir otroligt viktigt att man har rätt kunskap och rätt kompetens. Och i det här fallet så blir det ju mycket frågor. Man måste ha kunskap och kompetens om den typen av arbete som ska genomföras. Och elarbetena är ju en typ av arbete verkligen där man måste veta vad det är för typ av arbete man ger sig in i. Man måste ha koll på geografin. Och man måste ha koll på trafiksituationen. Så jag tänker att det är väldigt likt det som Annika beskriver. Men riskanalys och anpassa jobbet efter det. Ja. Och då har man ju täckt upp allt som kan hända. Då har man tänkt till innan. Och man har till och med fått hjälp med vilket
format man ska göra det i. Och hur kan våra leverantörer hjälpa till med att vi ska få säkrare arbeten ute i vår anläggning? Nej, men jag tänker att det har att göra med att verkligen göra de här riskanalyserna, ta fram de här säkerhetsplanerna och tillsammans med oss verkligen se till att vi har det som en levande del av våra uppdrag och projekt. När vi har byggmöten, att vi har säkerhet på agendan, att vi har arbetsmiljö på agendan, men också att vi använder de avvikelseobservationer som vi får till att lära oss hela tiden kontinuerligt tillsammans så att vi blir bättre och bättre tillsammans. Tack för det. Vi närmar oss vår slutstation. Vi har kommit fram nu till härliga södra regionen, Annika. Kan du guida oss lite här nere i våra hemmatrakter? Precis, nu känner vi oss riktigt hemma, Ja, eller hur absolut. Camilla och Andreas i det här. Här kommer vi till södra regionen och vi har kartan framför oss. Och här är det väldigt många projekt som kommer att startas upp här nu. Om vi tittar i en period på 4 år framåt. Ungefär lite drygt 120 på vägsidan och över 60 på järnvägssidan som vi kommer dra igång. Vi kommer också ha ett antal planer. Det är uppemot ett 60-tal planer som kommer att göras i både järnväg och väg. Och tittar vi på kartan nu här så ser vi att vi har Södra stambanan, ett baskontrakt på järnväg som kommer att komma ut. Ett stort baskontrakt upp på 1 miljard kronor här. Så det är klart att det är många som tänker att det där måste vi ha lite koll på. Vi har Hässleholm-Lund, 2 nya spår och där är vi just inne i det här med lokaliseringsutredningar. Så vi är väldigt tidigt ute här. Det är ett stort megaprojekt som alla ser här på 30 miljarder. Men det kommer ju komma framåt i tiden. Så just nu är vi på lokaliseringsutredningar i de här delarna. Hässleholm-Lund som är en järnvägsplan på 200 miljoner kommer komma ut nu. Och sen så har vi ju ett ytterligare baskontrakt i sydöstra Skåne som kommer här på järnvägssidan 600-700 miljoner kronor. Spännande, vi har mycket på gång i alla våra regioner. Vi nämnde tidigare här det här med leverantörens första val. Vara attraktiva för de attraktiva. Och någonting som vi arbetar med där, det är ju, vi kan väl kalla det en verktygslåda. Att vi har olika affärsformer vi kan arbeta med, till exempel entreprenadform och så vidare. Och en affärsform som vi använder oss av är ju tidig entreprenörsmedverkan, TEM. Vi har använt det i större projekt men vi använder även det i mindre projekt. Vad ser du för fördelar med det, Annika? Ja, men det är ju som du säger, det är ett verktyg i verktygslådan och en affärsmöjlighet. Och när det är mindre projekt så är det inte alltid att vi behöver så mycket projektering. Utan i de här lägen kan vi ta fram lite enkla skisser, lite höjdsättningar och så tillsammans med en entreprenör så kan vi gå rakt på och faktiskt få ett utförande. Så vi ser denna möjligheten som en effektiv och bra lösning där den passar. Det är inte överallt det passar utan vi måste se att förutsättningarna är rätt. Men helt klart någonting vi kommer fortsätta framåt med och det kommer man se också. Och det vi har fått se här nu under vår På spåret-resa, det är ju lite nedslag i våra olika regioner här över landet. Men vi har ju så mycket mer och ni två är ju faktiskt ansvariga för en stor verksamhet som pågår hela tiden och har projekt hela tiden och därmed också affärer hela tiden. Och här har vi en liten bild på vad som försiggår. Är det några korta nedslag ni skulle vilja ge här för de här projekten ni ser här? Det jag skulle vilja säga det är ju att vi har ju nästan faktiskt över 1000 åtgärder i en 4-årsperiod framåt. Ungefär hälften på väg och järnväg som kommer komma. 60, nästan 70% av dem, jag skulle nu säga 70% är faktiskt under 150 miljoner kronor. Tittar man sen på volympengar så är det ungefär 50-50 i det, men antal projekt. Och det är ju de här smarta infrastruktursåtgärderna som behöver komma ut och där vi behöver hitta lösningar precis som TEM-projekt och andra möjligheter för att få ut så mycket som möjligt så snabbt som möjligt. Och det är faktiskt många av dem vi ser här som vi kommer nu paketera geografisk, volym eller lika. Vi kommer använda standardiseringar för att få ut så mycket som möjligt. Så att där tror jag att man kommer se lite nyheter. Det tror jag med. Malin, har du några? Nej, men jag tänker att jag vill lyfta upp att man ser väldigt tydligt våra underhållsarbeten, våra större underhållsarbeten här. Jag tänker att ERTMS är ju i sig signalåtgärder, men det går ju otroligt mycket ut på att se till att signalanläggningen vi har fungerar. Beläggning är också ett stort område som vi kommer se ökade insatser inom de närmsta åren. Så jag tänker att jag ser otroligt mycket den satsningen på underhåll som ska leda till att vi är kapp med underhållsskulden på väg,
2037 och att vi tar viktiga kliv under planperioden på järnvägssidan för att takta upp mot underhållsskulden 2050. Allt i etapper såklart. Bra slutord. Får vi nämna en sak till? Absolut, Jag tycker Annika. det är så spännande för det kommer ju betongvägar nu, Malin, och vi pratade om det precis här utanför. 3 miljarder kommer komma här så småningom framåt i denna planen just gällande betongvägar. Och betongvägar, där har vi framförallt då i södra, sydöstra och västra Sverige. Så det är en ny teknik, ny utmaning som vi tycker är riktigt roligt nu här framöver. Då fick vi ytterligare en nyhet i den här sändningen. Vi har haft många nyheter. Tack så jättemycket Malin och Annika. Tackar. Jag tänker att jag skulle vilja tacka våra deltagare som har varit på plats. Jag vill också tacka alla er som har varit med och lyssnat. Nu är det så här som vi nämnde så kommer det finnas möjlighet att komma och träffa Trafikverket om man vill prata sund konkurrens, om man vill prata eldrivna fordon, arbetsmaskiner, om man vill diskutera affärsmöjligheter som vi har hört om här. Så gå in i vår inköpsplan och kika i den. Men anmäl också till våra regionala affärsdagar nu i november. Det är jättestort intresse till de här dagarna vilket är otroligt kul. Några av orterna är redan fullbokade men det finns plats kvar i Stockholm, i Jönköping och så kan vi köra drop-in i Uppsala som är nu redan nu på fredag den 7. Så ni ser här orter och datum på skärmen. Och jag hoppas att vi ses där. Andreas och jag kommer vara i Malmö. Jajamän. Ja, så att om ni ser oss så kommer gärna fram och hälsa. Men du har avslutande ord Andreas. Ja, jag tänkte vi skulle, förutom det här, nu det börjar klockan rinna iväg för oss här vid, men förutom de här regionala affärsdagarna, om man inte får nog av oss så kommer vi tillbaka här till våren. Och vill man ha ännu mer kunskap så gå in på hemsidan och prenumerera på vårt nyhetsbrev som heter Affärsnytt. Så ni hittar säkert vägarna in där så kan ni få reda på det senaste som händer hos oss. Jag tror vi håller där vid så att jag tycker att vi tackar för oss och hoppas vi ses på de regionala dagarna. Tack för oss. Tack och hej. Hej hej.